Grandpa Norma Jean. Though I never knew you at all, you have the grace to hold yourself when those around you crawl. They crawled out of the woodworks and they whispered into your brain. They put you on the treadmill, they made you change your name. And it seems to me that you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. Oh, I would have loved to know you, but I was just a kid. Your candle burnt out long before your legend ever did. Loneliness was tough, the toughest role you ever played. Hollywood created a superstar, and pain was the price you paid. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never knowing who to cling to when the rain set in. Your legend ever did. Jesper med Candle in the Wind. Varsågod, Quincy. Jesper, det här är en Elton John-låt. Ja. Och jag tänkte inte ens på originalet när du sjöng den. Så bra alltså. Du har verkligen kommit in i dig själv som artist. Till och med kläderna nu. Du har hittat din stil liksom. Jag har respekt för dig alltså. Du verkligen pushar hela tiden och blir bättre och bättre. Tack. Ja, ja, Jesper, du har ju börjat köra med säkra kort nu. Ja. Det märks. Men jag har fortfarande lite svårt att hitta det unika i ditt artisteri. Så för mig blev inte det här en överraskning. Jag vill gärna bli överraskad. Men det är ju svårt att göra en Elton John-låt. Han har en fantastisk röst, det har vi redan konstaterat. Det är artisteriet vi är ute. Ja. Så här. Jag känner att... jag vet inte om det är att den här flugan sitter för tajt eller det kanske är syrebrist. Grejen är så här, man får gåshud när du sjunger. Ja, men man blir... verkligen. Yes, ja. Men sen måste jag väl säga en sak. Och det är att du måste renodla det här nu. För nu fjantar du lite grann i början på den här låten och gjorde high fives med folk och sådär. Du hade en möjlighet att göra den här låten totalt magiskt. Mm. Det blev lite dumt och det kändes som att du står på en crossroad. Du kan välja att bli den seriösa, den riktiga Jesper som jag tror kan bli en stjärna. Eller den där andra som dansar med Justin Timberlake. Ja. Men man får gåshud. Helt tack. Klart. Det är en fråga om tid bara.